Välkomna hörni, idag är det dags för en otrolig video. Det är alltså YouTubers som bestämmer våra utmaningar. Mäktigt ju. Tjena kompisar, det är Mauri här. Nämen, fina killar, Mandis här. Nu har jag en liten utmaning till er här och det är... Utmaningarna som ges kommer vara otroligt tuffa och krävande. Kanske till och med starka, kanske till och med alldeles för svåra. Och sen har vi en till mystisk YouTuber som har den sista utmaningen. I'm gonna walk all over you. Oj, det där ja. Tjena kompisar, det är Mauri här. Min fotbollsutmaning lyder så här. Alla ska äta en cheeseburgare. Så snabbt ni bara kan. Sen springer ni fram, lägger en straff. Sätter ni den så får ni minus, säg 5 sekunder i tid. Så får vi helt enkelt se vem som hinner snabbast. Lycka till, heja heja. Hej då. Hej då Mauri. Aj. Pågår jävlig cheeseburgare. Ja, det kan det nog bli, men då kastar vi oss iväg till planen. Ja. Då är det alltså jag som börjar med den här otroliga Mauri-utmaningen. Cheeseburgaren kommer till mig så fort jag får den i handen. Börjar tiden. Oj, vad stressad det är nu. Kör! Kan du gå? Torrt. Torrt. Det är så torrt. Torrt. Kom igen, Svälj. Mappe. Svälj. Fy fan vad torrt det är. Men vad är du, omänskligt seg? Nej då, nej. Men nu är jag touchy där igen. Ja, alltså värt att tillägga också att de här har ju liksom... Den är inte färsk liksom, den har ju legat och sågat till sig. Hela! Gör det för Mauri. Det är så mycket bröd. Det är som en hel baguette i munnen. Din tid! Pang! Oh, det är du bara med 5 minus där, det gillar jag. Jag vill bara tillägga det här att vi avskyr ketchup. Vill jag bara säga här innan. Aldrig beställt en cheeseburger i hela mitt liv. Kör! Vad gott! Nej, och så skräpigt. Han får inte vara snabb. Han kan ju ha det. Bra Anton! Nej. Han kör kanintuggor. Det är det godaste jag ätit. Nej. Jo. Alltså, måla ketchupen, 85 sekunder. Åh, han är så farlig. Nej, han är snabb alltså. Åh, han är snabb. Han är snabb. Här. Oj, ja det är bra. 1 minut, 13 sekunder. Kör. Oj. Du nästan pappret. Det är åt i pappret. Vad tårta. Gurka för alla. Gott med gurkan där också. Han vill ja, verkligen. Gott. Det är bråttom också. Ja, det är, du måste ner med. Men från det nu, från det för fan. 1 minut. Och 10 sekunder. Nu får du gasa. Nu får du gasa. Så. Bak. Ja, spring! Missar. Det blir alltså en miss. Så han får inte 5 sekunder minus, vilket hade hjälpt honom precis noll. 1 minut, 47 sekunder. Kör! Aj! Oj, in i munnen med hela. Vilken bärgburgare han fick. Jävlar, vad stort det här var. Massa bröd. Den är så kompakt och bröd. Jag är jättetort. Nej, okej. Okay. Kan du ta in hela i munnen? Nej. Åh jävlar, vad det grättes där. 4-5 bett samtidigt. Nej, nej, nej. Vi ser han vibe. Tiden, tiden. Nej, 45 sekunder. Ja, den sista tuggan. Kom nu. Det sista nu. Nej, gasa! Spring! Det är mål också! Dunkan! Stannar på 1 minut, 23 sekunder, minus 5 sekunder, 1 minut, 18 sekunder! Bra Johan! Sist ut, vi får se hur det går, jag har inga... Så länge jag kommer före Olle, är det godkänt? Kör! Oj! Det är gott på stugan. Det där var god, den med ost.
Ja. Den var god. Och det här, nu kommer en pickle del här. Den är det är bra. Hauskat. Har någon gett annat? Oj, vad är det här jag ser? Det här är smart. Ja, den är fin. Det här är gott. Det här är bara att och sen ska man bara dräpa en liksom ett torr och soggig jävla brödbit på det också. Oj. In med. Vad är på? En minut nu. Du får gasa. Välja. Nej! Oj! Brolle går in på en tid på 1 minut 11 sekunder, minus 5 sekunder, 1 minut och 6 sekunder. Han vinner den här utmaningen. Ja, ni, jag tog maxpoäng, grabbar. Grattis, okay. Grattis. Sist ut bäst på det. Det betyder att du får en date med Mauri. Oj! Ja, ta den. Nämen, fina killar, Mandis här. Jag har en otrolig challenge. Åh, fint. En free kick challenge. Sen till nu att jag har snygga mål och lycka till. Otroligt, push på er. Det är en klassiker. Ja, men det är bra. Frisparken, det är nice. Ja. Då kör vi. Tack. Olle börjar. Jag kom ro sist i första utmaningen. Dags att steppa upp nu. Sista två träffar i muren. Det är för dåligt. Nu rakt upp i diamondsnittet. Bra räddning. Jajamän. Nu är det dags att bränna av tre snabba och behålla sin första plats. Nej, lägg av. Nej, det gäller att göra ett mål. Aj! Inga mål än så länge. Nu får jag steppa upp här för hela gänget. Vi får inte prestera så dåligt. Skärp dig nu. Bra, Frolle! Det är kraft! Det svenska Håland lossar av. Då flyttar man på. Ja. Så, mycket bra. Tack. Nu är det min tur att försöka återskapa och göra någonting snyggare än Mappe här. Han gjorde ut två riktigt snygga frisparkar, så att vi får se om det går att återskapa. Han got. Det här är sämsta än så länge. Jag med. Men alltså... Det här blir inget. Ja, faktiskt, jag stryker mig själv från matchen, tror jag. Alltså, Mappe har suttit två frisparkar, det är jävligt svårt. Men sätter jag en så blir jag tvåa utmaningen, det är fyra poäng ändå. Det är kameramannen, där ser ni. Assist av kameramannen. Nej men, två frisparkar är svårt att sätta. Jag får fyra poäng. Där står du ut efter två utmaningar. Jag och Mappe på sju poäng och ni ligger där. Nej, hallå, attityden. Alltså vi är ändå rätt nära och sen har vi Åsis. Han är Åsis. Stunt där, vi går igenom nästa utmaning. Hörrni, jag har fått en hälsning här, en utmaning från en YouTuber. Tjena 154, nu har jag en liten utmaning till er här och det är crossbar challenge. Varför ser han så lurig ut? Men, nej. Den som kommer sist kommer behöva äta en chili. Det har man gjort miljoner gånger förr, då kan man göra det igen. Trots att han håller på häcken. Nej. Det är Frolle klar sin brochillin. Sätt den så klarar jag mig. Nej. Helt klack. Jag plockar fem pinnar och sätter mig lugnt i gräs och tittar på. Kom igen nu. Jarra. Missa den då. Nej. Missa. Tänk om alla sätter nu, då får Olle komma in igen. Ja, det är helt otroligt att båda sätter i samma också. Mappe? Ja. Jag säger förlåt till honom. Nej. Åh, vad skönt det var. Om du älskar mig så sätter du den inte. Sätt den. Jack, don't let go. Jag vill inte vara med. Vad är det? Någon slags habanero? Oj. Nej, det är ingen habanero. Luktar det starkt? Piri. Är det piri piri? Nej, men du kommer aldrig klara det här. Fuck you. Nej. Fuck you. Nej.
hela. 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 In med den bara. Är det starkt? Du ska inte fröna. Där ja. Oh. Det är starkt. Lite till har du. Jo, du fälken. Nej. Jo. Det här. Nej, fy fan. I med den nu. Hur känns det? Aj. Nej. Jag börjar gråta. Du hatar ju starkt då så. Vad gullig du ser. Ah. Bra. Åh, snyggt. Är det så? Ge mig en öga. Ja, så här ligger vi till just nu då. 11-11. 11-11, delad delning. Mm. Han är helt förstörd. Ja, det är han. Hur många poäng har du gått? 8. 8. 6. Men vi är ett nästa poäng. Ja, Åh, Jonas. Jag sitter här och njuter av en kaffe i solen. Och min fotbollsutmaning till er, det är så här va. Ni ska svepa en öl så fort som möjligt, springa fram till mål, skjuta 3 stenhårda skott på rullande boll. Och den som sveper ölen snabbast får pluspoäng. Lycka till! Nej, inte fusk! Vi ska gå med utmaningen först. Vi kör. Det här är inte första gången man står med en sån här i handen. Den här ska ner illa kvickt. Och sen är det alltså 3 skott totalt här, 2 höger, 1 vänster. Men först ska den här ner. Inget spill, bra. Ner med allt, nej men lugnt, ner med allt. Bra! Första här, power shot! Bra! Power shot! Det var ölen som ställde till det bevisligen. Det där med att skjuta lös när det är power shot, då gör man bort sig. Var det som att ölen påverkade prestationen? Ja, den ligger fint här just nu. Men den är på väg ner. Den är på väg ner, det är upp på väg upp. Men inga bra skott såklart. Nej, det är riktigt vedervärdiga, men vidare till nästa. Gud vad trevligt ändå. Iskall. Iskall och god. Okej, jag ska ner. Ja, det där med spill, hur var det med det? Känna, oh yeah, wow. Oj, men ett mål, jag tar det. Jag behöver ju göra många mål nu. 2, 1, kör! Olle är snabb. Power. Olle! Jag blir nog lite påverkad där. Så jag säger skål. Kör vi då. Räknar du ner. 3, 2, 1, go! Oj, ja, det är lite spiller. Det rinner ju. Det är ju som läckage. Fin pass. Nej, vad är det här? Jag kastade ur ölen också, så jag... Det var min sämsta prestation någonsin. Men jag skyller på chillen, gör jag. Det är Joens fel alltihop. Jaha, då är det du, Frolle. Vad är dina erfarenheter med... Alltså, jag är dålig på att dricka snabbt generellt. Och jag har inga höga förhoppningar på att vara snabbast där. Men däremot kommer skotten sitta sen. 1, 2, 3! Öppna upp halsen. Nu fixar du. Där har vi han. Oj! Nej! Nej! Han vinner! Jag får gratulera. Stort grattis. Jag vann. Vi vill återigen påminna om lördag den 16 september klockan 12.00. YouTube-matchen som ingen vill missa. Jag hoppas att vi ses där. Tack så mycket alla YouTubers, skicka in lite klipp på utmaningen. Tack så jättemycket. Ja, hej då. Återseende då. Tjohej!